Jag bara du med kaffe och kontroller. Ni har glömt bort min hand. Sådär. Hej Handis! Du tände den. Nej, i handen. Jag kan tända bomber. Nej, just det. Om får... Locka bomben hit, Elis! Nej. Det kanske växer upp den här. Nej, de är inte komma. Måste väl finnas något? Ja, vi testar bara. Nej, va? Ja. Den går ju till förlaget. Här finns en bomber. Det är en bomber i lådan där. Men först behöver vi... Det där var super... Coolt skott, eller hur? Jag är liten! Jag har svart mig så bra. Liv! Vi ska ta er. Nej! Vi kommer inte hinna ta livet. Nej! Jag vill ha den där. Lycke, blockera en av vägarna. Okej. Lycke, ta den vägen. Jag är med. Teamwork. Men det fick jag väl. Vi teamade det här, men jag tänkte hoppa ut här. Jag tror jag kan åka. Jag ramlade. Jag är så ledsen. Jag är här. Om vi bara hade en bomb i huvudet. Nej, jag tror inte. Va? Jo, titta i hål. Men det kommer ju nästan. Då får vi hoppa. Det här är den värsta delen tycker jag. Nej! Lycke! Hopp! Jag försöker! Nej! Jag såg en sak! Vad? Vad såg du? Vi kan ta en genväg. Va? Just det, det där då. Ja, vi kan ta en genväg. Ja. Vi kör den här är rolig. Vänta ju! Kör den. Ja, vi kör den här. Men sen gör vi sen så. Okej, bra. Kasta den här gången mot... Locka en mot frågetecken. Nej. För det fanns ju en... Vi vet i alla fall vilken som har svampen och det. Den är här. Det var ju en här. Lövet är ju till mig, Elis. Det där var snyggt. Yes! Kasta inåt. Väggen. Yes! Mot väggen! Nej, in där i grottan! Men alltså, vi kan bara ta en till. Kaska mot väggen igen! Nej, men vi kan bara ta en till. Okej, Elis, skynda mot väggen! Nej, va? Hur? Jag tror inte jag någonsin kommer. Nej. Men klar, kom ut. Vi kommer ut sen. Skynda, Elis! Ja! Så, jag tar den här vägen. Så tar jag den här. Här är en sån låda! Okej. Oj. Livet! Jag är på att jaga henne, Elis.
hoppas... Ja! Bra, tack. Jag hade tagit den. Och Lucke, hoppa. Och du jagar den åt det där. Lucke, blockera av här. Sådär. Annars hade jag... Bubbe, man har mig. Den här gången kastar jag inåt väggen. Kastar jag inåt väggen, Elis! Nej. Åh, nej. Nu kan vi inte ta igen vägen. För vi behöver... Jag kommer. Vänta på mig. Jag vill också in i öret. Oh my god of the galaxy. Jag kan ta den. Varför säger du oh my god of the galaxy? Du ska säga garden of the galaxy. Oh my no is god. Men kom ut. Nej. Jag behöver fixa. Kom igen, Alice. Jag vill bara fixa. Och okay, dra ett till. Det låter bra, Jenny. Eller? Nej. Åh, nej. Bubbe, man är över! Varför ger Bubbe, man är över? Och jag gillar den. Du får väl gilla vad du vill. Okej, kom ihåg och vänta. Det finns en bomb där. Kaska, Jenny. Då kommer det bli en trappa. Jag ska skoja inte. Boom! Nej. Ja. Kom här! Ja! Du kommer vara en millimeter. Ja, en millimeter. Typ barnen. Konfetti! Men vi testar, vad heter det? Konfetti! Du lägger på fel ställe. Det ska vara... Och sen måste jag visa en sak. Vad är det? En jättebra sak. Ska du gå in i den banan nu? Okej. Okay. Och sen ska vi gå in i det svamphuset. Så det blir lite utifrån. Jag behöver nog använda min hand, vill du? Ja, då kan du stanna upp dem. Så död. Vänta, va? Vad är jag? Den är där längst upp. Okej, men hur tar vi den sen? Vänta. Vi måste upp här. Okej! Nej, va? Lycka. Det här har vi aldrig kört förut. Den här minns jag aldrig, för jag kör. Du får köra till livet. Det är nog lätt. Men, åh! Nu kan jag hoppa! Hoppa! Yes! Tyvärr. Tänk om jag vann. Jag tror att jag kommer vinna. Ja, men tänk om du vann. Ja, tänk om. Det var bara ett tokigt. För det var du som vann. Ja, alltså, inom. Fick noll poäng! Oj, jag får...